Lindholm drar den där på ett tillslag. Blir en förlängning till Ulriksson. Och Lindholm inleder målskyttet. Det är strålande spelat och Storvreta leder tidigt. Storvreta väl tog bollen framåt här. Har ju tre forwards på offensiv planhalva. Och sen är det ingen som upptäcker Lindholm. Och passningen från Ulriksson är ju briljant. Bejdman inte kommer åt den. Persson. Folkesson Alliman brukar gilla att skjuta därifrån och sommaren hänger upp den. 1-1. Loppet av knappt 4 minuter. Av vilket skott han skickar iväg Folkesson Alliman. Persson sätter den via sargen ner i fickan. Den går faktiskt rakt till bladet. Känns inte som de enbart snackade gott där nere. Sundstedt hittar Kohonen och då har han klivit in i slutspelet vad gäller målskyttet. 2-1 Storvreta. Egentligen. Sundstedt petar och tar sig därifrån. Då står Bredberg till Sundstedt som har väl... Fox, Nemecek skyndar dit, blir bortvänd av Fox som ändå bara har backhandet tillgå när Öberg kvitterar. Det är 2-2. På ett bra sätt när han vände bort Nemecek. Men att han sen också hamnade ur lägen när Nemecek hann tillbaks delvis. Men Halléns instick och Öbergs. Persson. Öberg. Magnusson bryter den Kohonen för vinrutten Elin Sundstedt. Och Storvreta ledning på nytt. Bollen på ett snöre. Kontringen ger utdelning. Sundstedt målskytt. 13 poäng här i slutspelet. 2 assist i semifinal nummer 1. Och här gör han väldigt elegant. Men... Man testar Parsjö som är stor och stark igen. Lindholm väljer rätt väg. Tar sig loss, öppnar upp. Friläge för Lindholm i mål! Och Lindholm en överraskande 2-målsskytt i matchen. Nu har han gjort det senaste. Väljer vägen framåt där. Tar sig loss från ny. Rundar Andersson. Har Rasmus Anderssons blad att leda linjerna. Folkesson Alman. Över till Persson. Svårt nummer på volley därifrån. Får loss från ny. Ny. André Andersson. I mål! Reducerat 3-4. 19-20 in i 3. Och Växjö då samtidigt. Hamnade man i lite annorlunda positioner. Andersson kom smygande ut. Persson fick den förbi Koster Bredbastet. Weidman med bollvinst och 2-0 Storvreta i matchen.